God kväll allihopa, det är inte imorgon så jag kan inte säga morgon den här gången. Vi är ute och det snöar. Det är jävligt rasist. Det här är första gången som jag ser snö i år, typ. Ja men det är nog det tror jag. Ja, jag skulle få tajmingen på den här snön och den här juliga videon som vi ska göra idag. Ja, idag så ska vi äntligen få julpynta. Så vi kommer alltså sätta upp julgranen. Vi kommer att göra pepparkakor. Vi kommer att bara göra det jättefint och juligt. Vi ska styla sönder lägenheten med jul i alla fall. Och Kasper är med också. Kasper, vad tycker du om snön? Som ni ser så är han helt fascinerad av snö fortfarande. Han ska bara gå runt och nosa på allting. Är det kallt? Men han har sin nya lilla vinterjacka på sig i alla fall. Jag tycker den är jättefin. Den matchar dig. Ja, alltså vi blir som ett team när vi är ute och går, jag och han. Jag är ju vanligtvis ett Grinchen som aldrig ens firar jul. Så det här ska bli någonting helt nytt för mig. Jag vet inte ens om jag har någonting juligt här på mig. Vad ska du ha på? Vad är juligt? Rött, gissar jag. Eller så här grönt. Rött eller grönt, kanske? Ja, vi får se. Jag ska försöka hitta någonting bra i alla fall. Men först så ska vi köpa godis. Vi ska nämligen göra pepparkakshus. Och jag kommer ju vinna den här tävlingen. Du vet ju alla som innan att det är jag som kommer vinna. För jag är bäst på att tävla. Vi får väl se, jag tror inte det. Ni kommer få rösta vilket som är snyggast. Så älskling, har du någon idé för ditt lilla bygge? Vad ska du ha för godis? Vad är det så här för material du ska ha? Det är klart att jag har idéer, men det är ingenting som jag tänkte berätta för dig. Oh shit, hon är tävlingsriktad här. Nej, alltså jag kommer inte plocka mitt godis framför honom. Jag tycker vi får typ några minuter var och plocka vad det är vi ska ha. Sen... Jag har jättebeslutsångest just nu. Antingen ska jag gå på färgchock. Eller ska man gå på stilrent? Nu har jag gått runt ett tag och bara kollat runt lite för att få känsla. Och min gameplan är nog att köpa lite färgglatt. Och sen kanske inte använda för mycket. Det här var mycket svårare än vad jag tänkte att det skulle vara. Jag har köpt en hel påse med godis här nu. Mycket färggrant, men jag tänker att det kommer bli färggrant och stilrent förhoppningsvis. Frågan är bara hur jag ska mixa ihop allting och det kommer jag nog få känna när vi sitter vid bordet. Så jag har lätt varit klar nu i typ 10 minuter, så nu undrar jag vad hon gör. Vad sneaky hon är! Som jag sa, hon har varit borta fett länge nu och så hon varit, jag ser att hon har plockat massa grejer, jag får inte se vad. Och sen så bara, nej nu får inte du gå och handla någonting. Hon har varit borta hela den tiden som jag har handlat, hon köpt grejer, men nej, då ska jag inte få göra det. Nej men grejen är så här att han kommer härma mig allting jag gör och jag är med när jag är den som är en kreativ oss. Nu är det min tur, nu är han borta. Så jag tänkte ta visa vad jag redan har köpt. Jag köpte såna här chokladknappar. Jag tänker, de här kan säkert använda till någonting, de är lite söta. Strusselhjärtan, såna här små strusselkulor i olika färger. Såna här halsband är ju helt klockrena, verkligen. För de kommer ju verkligen små bitar, man kan sätta dem hur mycket som helst. Det tror jag blir jättefint. Två vita. Okej. 5 minutes later. Det ska vara röda. Jag kan inte välja. Jaså. Men jag tänker vitt eller? Vad står det här? Season greetings, let it snow. Om jag känner Emma rätt så kommer hon köpa en sån här massa sånt här, vet du det? Skrammel. Här har vi kokoskvall. Guldpulver. What? Nej men alltså, har ni sett det här? Jag sa ju att det ser inte mycket ut, men ni ska, det här alltså, är typ, ni ska känna det här är typ 2 kilo. Men jag kunde inte välja, jag bara tog allt. 150 spänn. 150 kronor för en godispåse. Men vad gör man inte för julen? Igår så blev det jättemörkt när vi hade kommit hem. Så därför bestämde vi oss för att vänta nu äntligen på julpyntas. Och som ni sett i en tidigare video så har vi faktiskt redan varit och köpt den här granen. Ja, det är en plastgran. Den passar i en tröja i alla fall. Tada! Och så är det en blombukett. Här, varsågod. Tack. Jättefin. Så det finns typ bara ett ställe i lägenheten som är naturligt för granen och det är precis här vid teran. Så att det är väl bara sådär ja! Så. Baby, alltså vad är det här? Jag känner mig så lurad. Den var 1000 gånger snyggare i affären. Alltså det är ingen tjocklek. Det. Men det kommer komma, jag ska visa. Så här gör man nu. Varenda gren. Jag tänkte väl att någonting var fel. För nu kan man säga att du skapar din egen gran. Faktiskt, en fråga. Ta och rösta här uppe. Hur många utav er har plastgran? Eller har ni en riktig gran? Nu är vi klara! Och jag tyckte den blev riktigt fin. Alltså, när jag står på håll bakom kameran och kollar, man ser inte att det är plastgran eller typ härifrån. Sen är jag jättedålig syn, men jävlar vad bra den blev. Alltså, om jag ska vara helt ärlig, jag tycker ju plastgranar är väldigt fina. De är ju väldigt perfekta. De är ju mer perfekta än vad en vanlig gran egentligen är. Kolla, jag lovade mig att jag ska klä granen, för det är det absolut bästa jag vet på jul. Du ska få klä din lilla gran, eftersom hon älskar att göra det. Men, vi kommer sätta en hållhake på dig, älskling.
Du tar alldeles för lång tid. Vadå hålla? Ja, som ni såg, hon ska välja bricka. Det tar typ 10 minuter för henne att välja en färg, röd eller vit. Eller välja godis till sitt hus tar typ en halvtimme. Som OnePlus 6T, den nya, får en hel dags laddning på 30 minuter. Så det får du som time limit. För jag är skithungrig och jag kan inte vänta hela dagen på att du ska klä liksom en gran. Alltså kommer... förstår du hur många kulor jag har? Och glitter. Och ljus. Ja. Så... på 30 minuter! Ja. Allt på 30 minuter. Det skulle ta 5 timmar annars om du skulle få hela dagen på dig. Alltså du vet, och då får jag aldrig äta. Jag antar den utmaningen, ska jag en jättefin gran på 30 minuter. Men i så fall vill jag ha före och efterbild som bevis. 30 minuter från mig nu. Då börjar vi. Jag brukar alltid börja med att sätta ljusen när jag klär en gran. För då vill man liksom se hur allting bara lyses upp. Men har man lampan på plats så är det mycket lättare att sätta allting annat. Nu är det dags att börja med kulorna! Så jag börjar med guld. När jag var liten så lärde min mamma mig att klä granen typ perfekt. Det var ingen så här rolig gran med massa olika grejer, utan det var snarare så här, den såg verkligen ut som en sån här gran som man ser på film. Och därför är jag likadan, att när jag ska klä granen, det är absolut bästa jag vet, det är bara att sätta allting ut på så här perfekta platser så det ser bra ut. Och vaknar man upp till det på julmorgonen, det är helt underbart. Och här är ljudet. Okej. Var ska jag ha det sista? Nu börjar jag så här ångest. En minut kvar! Sliter upp den här nu, för jag har bara... 30 sekunder! 5 sekunder, älskling! Okej, är vi klara? Nu ser det ju roligare ut. Ja, mysigt! Jag är jättenöjd! Jag gillar de här slingorna, det är bättre än ljusen, för det tar år att sätta upp. Ja, jag vet! Och jag är nöjd! Vad mysigt! Får en kram? En liten julklapp på dig. Vad duktig du har varit. Sådär, håller jag på att börja så att vi kan dra igång pepparkakshusen. Alla våra ingredienser ligger här på bordet. Emma fixar sig. Vi ska ta en julbild sen så att då måste piffa upp sig. Så vi är redo att dra igång så fort hon är klar. Vet du hur taggad jag var på att göra de här husen länge som helst nu? Ja, men alltså jag har inte gjort såna här på 100 år så att jag är lite orolig. Jag har aldrig gjort ett pepparkakshus vad jag vet alltså. Ja, det är bra för mig. Always Christmas time. I feel sad. Det går bra. Nu, alltså jag håller på att försöka täcka de här fula sidorna liksom. Men ja, vi sitter ju hyfsat ihop i alla fall. Det ser inte så fint ut än. Men jag hoppas att vi kommer kunna ändra det här och få lite godis och grejer. Nu är vi typ klara, eller jag börjar närma mig. Konrad, du är ganska klar. Jag är klar, jag sitter och spelar för jag väntar på dig. Han tycker att jag tar alldeles för lång tid på mig. Det börjar bli väldigt explosionsartat och färgglatt så gott jag kunnat. Explosionsartat? Ja, här. Ja, okej. Okay. Ja. Det tycker jag i alla fall. Genom hela min garderob och jag hittar verkligen ingenting rött. Jag ville så himla gärna ha liksom någon kanske röd julklänning. Så det här är väl typ det närmaste jag kan komma. Det är rosa. Det är rosa och jag tyckte att den här kragen var lite julig. Tycker du, älskling? Nej, jag tycker att den är jättefin och jag kör en typ pappatröja med brunt. Förlåt, men det där är inte brunt. Det där är bärst, älskling. Alltså, jag började typ tänka att du är färgblind, men okej. Ja, vi kör en röstning. Det där är bärst. Brunt eller bärst? Vi säger alla vet att det är men brunt. Alltså, du måste ju skämta med mig. Ja, men sluta. Nu är det dags för våra underbara julkort. Vi har valt att sätta oss här framför granen. Sitter du bra där nere? Ja, jätteskönt här. Mm. Och nu ska vi bara hitta Kasper. Och här har vi satt upp vår lilla underbara OnePlus 6T. Kolla, alltså vi använder portrait mode just nu. Ser ni vad sjukt snyggt det blir? Konrad, le lite då. Nej, större leende än det kan du göra. Ja, tack älskling. Lite va. Hej. Vill du vara med på porträtt? Nej, det var jobbigt. Jo, men kom nu Kasper. Ja, vad jobbigt. Är du beredd? Ja då. Hej Kasper. Han gör. Jag vet inte. Får kolla. Och Kasper sitter bort. Kasper, nu får du inte titta på. Han är riktigt dålig på att kolla in i kameran. Han undviker alla kameror så mycket du kan. Kolla in i kameran.
Tror du fick den? Jag tror att jag fick den. Du var så duktig, Karlsberg. Det var jättekul idag. Och tack så jättemycket till alla er som har kommit så här långt i videon. Och jag har sagt så här, att jag ska vänta med att julpynta och fira jul på riktigt och sådär fram tills att jag får barn. Men så blev det inte. Så att det här blir, men jag får väl se det här som typ övningen inför när vi faktiskt har en familj. Jag tycker ändå att vi gjort väldigt bra ifrån oss ändå. Jag är ju himla nöjd med våran fina julgran. Jag är jättenöjd och jag tror ju att våra fina julkort kommer bli bra också. Jag tror att vi kommer vara väldigt populära faktiskt. Jag hoppas det. Sen måste jag bara tacka OnePlus som varit med och sponsrat den här videon. Länken till den här grymma telefonen finns nere i beskrivningen. Och ni kanske behöver en sista minut julklapp. Kanske hinner du göra det. Ja, alltså de är helt fantastiska. Ni kommer inte att vara missnöjda. Och sen måste vi bara önska en god jul. Ja, ha det så bra allihopa. Hej då.